I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? I've been waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. Hur lång är du? 1,98. Hur less är du på att höra och frågan om hur lång du är? Nej, alltså inte. Man hör ganska ofta, men det är lugnt. Hur pass bra är det för din basketkarriär? Jo, men det är jättebra. Alltså man får ju ta nytta av längden och sen så är det ju fördel att man kan skjuta och liksom springa snabbt också. Som basketspelare en otrolig talang. För att vara så lång så är hon ju som en guard. Och det är ju, alltså det finns ju inte många spelare i världen på hennes storlek som kan göra de saker som hon kan göra. Speciellt vid den åldern. Så att, ja, en otrolig talang. Den stora överraskningen är liksom hur hon är som person och hur hon klarar av att ta en sån här uppgift som 16 år och hur man kan interagera med henne och ge feedback och prata och hjälpa henne på vägen är nog det som överraskat mig mest. Ja, alltså det är ju mycket förväntningar hela tiden. Och det är ju bara att försöka typ glömma på ett sätt när man väl är på plan. För att det är absolut det man inte ska tänka på. Och sen är det ju jättehäftigt. Och då är det ju liksom bara att köra och visa verkligen vad det går för hela tiden. Så att ja, det är häftigt. Och det är väldigt overkligt också. Så man tänker inte att det är liksom jag och mig de snackar om. För att vara nästan 2 meter lång så har hon riktigt bra fysik och en kroppskontroll hon kan tacka sin tidigare idrottskarriär för. Jag gick väldigt länge på gymnastik och det tror jag hjälpte mig otroligt mycket. Så ja, det var mycket kroppsfys och sånt. Så jag tror det är därför jag liksom kan göra flera olika saker på golvet än att bara liksom köra under korgen och så. Det är något jag tar väldigt mycket fördel av. Hur skulle du beskriva dig själv som basketspelare? En lite så här all-around player typ. Så att jag försöker i alla fall använda mina styrkor att både kunna gå in under korgen och skjuta 3. Är du en framtida ledare? Jo men absolut. Jag hoppas att kunna ta liksom, den här ledarrollen i bland annat U18-landslaget och sånt. Så att ja. Om vi blickar framåt nu, det är ett SM-slutspel som väntar. Hur tänker du kring det? Jo men jättehärligt, jätteroligt. Hela laget är taggade och vi är verkligen så här, peppar varandra på träningarna för att vi vet vad vi har framför oss. Så alla är jättetaggade.